klart. Ett. Två. Kör. Ett, Amadillo Cien öppnar bra. Utifrån tre Panamera och där bakom två Dual Ignitors. Sedan lite längre ner fyra Vincent As och sex Mr. Jäger. Sedan har vi nummer fem Cashback Pellini, sju Swingston Van och nummer åtta Prosperous. Galopperar nummer fyra Vincent As in i den första kurvan. Det är det gör ett, Amadillo Cien. Jag skulle precis säga att samtliga felfria, men så var det alltså inte när Vincent As gör bort sig. Sten Hjul fram i ledningen, ett Amadillo Cien. Och frågan är då om någon tar initiativ och hur tänker då Sten Hjul? 500 meter har öppnats efter en 19,2. Ett Amadillo Cien före tre Panamera och två Dual Ignitus. Fjärde häst är sex Mr. Jäger, femte nummer fem Cashback Pellini. Sedan åtta Prosperous och nummer sju Swingston Van. Fem Cashback Pellini ut som första häst i andra spår. Så är det. Kristoffer Eriksson tyckte att det gick väl sakta där fram och han tar sig sakta ligga fram och närmar sig då ledande ett Amadillo Cien och med i ryggen får han då Stefan Persson med nummer 6 Mr. Jäger. Ett Amadillo Cien före tre Panamera, första häst i andra spår då fem Cashback Pellini. Kilometertid är 18,2. Tredje par invändigt för två Dual Ignitus. Utvändigt där finns sex Mr. Jäger. Sedan åtta Prosperous och nummer sju Swingston Van. Och så är väl inte fyra Vincent alls så långt bakom heller. Nej, så är det. Två varv till mål och det ser väl ut som att Sten Hjul är ganska så tydlig med sitt kroppsspråk. Han lär köra i spets nu resten av loppet. Och det innebär då att Cashback Pellini nummer fem får göra jobbet utvändigt utan rygg. Ett Amadillo Cien. Längden före tre Panamera och fem Cashback Pellini. Sedan två Dual Ignitus och nummer sex Mr. Jäger. Sjätte häst är åtta Prosperous. Sedan är det sju Swingston Van och fyra Vincent As. Ett Amadillo Cien. Längden före tre Panamera. Första häst i andra spår. Fem Cashback Pellini. Sedan två Dual Ignitus och sex Mr. Jäger. Invändigt sedan sju Swingston Van. Utvändigt är åtta Prosperous. Och så är det nummer fyra, Vincent Ass. Mm, och så ser vi också på tidtagningen att Sten Hjul, han ökar tempot lite sådär lagom efterhand. Så att det blir lite jobbigt för samtliga där bak som ska jaga ledaren. Ett, Amadillo Cien är strax framme vid 2000 meter. Och då har vi öppnat dem efter en 16,5. Tre Panamera i rygg, fem Cashback Pellini där utvändigt. Galopp längre ner för två Dual Ignitus. Tredje par invändigt. Nu sex Mr. Jäger. Då har åtta Prosperous för ett andra par utvändigt. Och sjätte häst är sju Swingston Van. Och så en liten lucka till fyra Vincent Ast. Diskvalificerad nummer två, Dual Igniters, Peter Untersteiner. Ut på sista bort till långsidan så drar ett Amadillo Cien undan någon längd före tre Panamera och fem Cashback Pellini. Där bakom finns åtta Prosperous, invändigt sex Mr. Jäger, sjätte häst, sju Swingston Van och så fyra Vincent Ass. Den som har fått loppet är Johan Untersteiner bakom åtta Prosperous och han kan ju sitta still hur länge han vill och vi väntar väl på att han ska styra på via tredje spår med alltså de åtta Prosperous. 400 meter återstår, ett Amadillo Cien och fem Cashback Pellini före tre Panamera och åtta Prosperous. Så är det sex Mr. Jäger och sju Swingston Van. Vem vinner? Ledaren börjar se lite tagen ut och jag ser nu fördel åtta Prosperous som nu kommer via tredje spår med Johan Untersteiner. In på upploppet, ett Amadillo Cien, fem Cashback Pellini. Här kommer också nummer åtta Prosperous. Ett Amadillo Cien, fem Cashback Pellini, åtta Prosperous kopplar greppet. Johan Untersteiner fick loppet, han kunde spara på speeden och kan växla ner sina konkurrenter. Och upploppet ner. Åtta Prosperous av vinnaren i V86-1. Johan Untersteiner inleder kvällens V86 med Marcus Lindgren, tränare Prosperous. De har precis vunnit Pamaco Tools lopp. Och här kommer Johan efter sin andra seger ikväll och får ta emot hederspriser ifrån Pamaco och Tools. Så bra va? Så bra va?
Det var mycket godis och pepparkaka här. Kan man ha flera dagar, hela julen. Mm. Ja, och Prosperous var bra också. Absolut. Det kändes faktiskt jättebra hela vägen, ska jag säga. Han bara tassade med väldigt lätt i rygg och så löste sig bra också. Så att jag hade faktiskt väldigt bra känsla hela loppet. Mm. Vi pratade ju om det innan här, hur du skulle lägga upp det där lite lugnt och så där. Kunde ju inte bli bättre såklart. Nej, precis. Det kändes som sagt var tidigt att det här faller mina bitar på plats här. Jag såg att Jeppson sen stoppade och Kristoffer fick gå i döden, så ja, sen om jag hamnade något hack längre bakom bandet tyckte jag inte spelade någon stor roll, för att det kändes som att jag skulle kunna gå vägen i alla fall. Och det gjorde det enkelt. Stort grattis till andra segern ikväll, Johan. Tack så hemskt mycket. Johan som plockar hem V86-1 med Prosperous, tränad av Marcus Lindgren.